Välkommen till frågespalten Struktur med mig David Stjärnholm som är struktör. Idag handlar det om problemet man kan få med vad man ska ha sina papper när vi har två olika kontor. För jag har fått ett mejl, det är från Monica. Hon skriver så här. Hej David, mitt problem är att just när jag äntligen hade börjat använda mig av Ticklerfile och att göra lista så blev min tjänst ändrad så jag nu har två roller med varsitt kontor i varsin del av stan. Mitt problem är att jag inte vet hur jag ska lägga upp mitt arbete med den här Ticklerfile. Har du något tips på hur jag kan göra med mina inte just nu dokument? Kanske finns det en elektronisk lösning. Vänligen Monica. Jo, Monica talar om någonting som kallas för Ticklerfile, vilket är en slags tidsmaskin för papper där vi kan posta fysiskt material till oss själva in i framtiden. Det gör att vi slipper ha massa papper framme som vi inte behöver just då och samtidigt så får vi dem som med automatik precis när vi behöver dem, vilket är väldigt skönt. Och har man då två kontor så kan det vara svårt att veta var man ska ha sin Ticklerfile, för när kommer man vara på det ena kontoret och när är man på det andra kontoret. Och är det nu så här då att vi kan förutspå var vi kommer vara när, alltså vilka dagar jag jobbar på det ena kontoret kontra det andra kontoret, då kan vi mycket väl ha två stycken olika Ticklerfiles. Här är Ticklerfilen med papperna som jag använder på det här kontoret och här är Ticklerfilen med papperna som jag har för det andra kontoret. Men är det så att jag har svårt att veta när jag kommer vara där borta och när jag är här, så kan vi klara oss med bara en Ticklerfile helt enkelt. Då har vi en enda låda som är liksom själva vår bas. Ska vi då flytta oss till det andra kontoret och vi vet att vi kommer där några dagar, då kan man då ta de närmaste dagarnas papper och sortera in i någon slags portabel Ticklerfile som är som en, ja, det kan vara en plastficka med fem flikar där de flikarna representerar de fem närmaste dagarna eller fem veckodagar kanske. Så de papperna som jag kommer använda de närmaste dagarna på kontoret där borta lägger jag in på respektive flik i den portabla Ticklerfilen. Och när jag är här borta och arbetar och ska ha saker lite längre fram i tid så lägger jag in de papperna i den här portabla Ticklerfilen. Och när jag kommer tillbaka till mitt huvudkontor eller baskontor, min bas Ticklerfile, så sorterar jag in papperna på respektive flikar. Talar vi om digitala dokument så tycker vi kan släppa det här med att sortera in dokument i vissa mappar baserat på vilken datum vi behöver dem. Istället tycker jag att vi kan göra som så att är det så att vi har ett möte där vi kommer behöva ha lätt åtkomst till en hel radda med dokument så kan det vara smidigare att lägga in en länk till de här dokumenten i själva mötesbokningen i kalendern. Då öppnar vi bara mötesbokningen och där finns då som en länklista till de dokument vi behöver snabbt få fram när vi sitter på det mötet. Vad brottas du med när det gäller din struktur på jobbet? Skriv till mig på david@stjernholm.com eller kommentera nedan och ställ din fråga så tar jag upp den i ett kommande avsnitt utav frågespalten. Tack ska du ha och på återseende!